Jätteroligt att få stå här inför alla er. Jag är som sagt forskare i didaktik och jobbar som lärarutbildare på Stockholms universitet på barn- och ungdomsvetenskapliga institutionen. Och som forskare så bör man ju säga någonting väldigt kort om sin teori och metod. Och det är så att jag har ett multimodalt designteoretiskt perspektiv på lärande, för det är just lärande jag studerar när jag forskar om barns utforskande, lärande och lek i digitala miljöer. Och då använder jag mig av en modell som jag tillsammans med min forskargrupp har konstruerat och finjusterat genom åren. Den använder jag både när jag samlar in mitt material men också när jag analyserar mitt material. Jag behöver inte gå in på modellen precis, men det jag vill verkligen säga, det handlar just om det här med att alla de barn som har varit med i mina studier har samtyckt till det, både de och deras målsmän. Och dessutom så får jag trots det inte använda mina forskningsbilder, utan det är iscensatta bilder. Vars målsmän också såklart har godkänt att deras barn får vara med på bild. Så att jag har varit ute och videofilmat. Jag har många, många timmars film från när barn och unga jobbar med digitala medier på olika sätt. Eftersom jag har ett multimodalt perspektiv så blir det väldigt viktigt för mig att se all den kommunikation som pågår på de här filmerna. Så att det jag gör är att jag gör en multimodal transkription. Där jag försöker att transkribera precis vad som händer när jag tittar på en sån här filmsekvens. Så att jag både transkriberar det som de säger, det som händer på den digitala lärplattan, de ljud som kommer upp, de gester som pågår och även de miner som barn interagerar med på olika sätt. I olika kolumner på det här sättet då. När jag pratar om min forskning, ja, då är det flera olika forskningsprojekt. Det första projektet som heter Digitala lärresurser och Learning Design Sequences, det blev till slut min doktorsavhandling. Där var jag ute på 9 stycken skolor och som då låg i framkant vad gäller det digitaliserade lärandet. Därefter så har jag haft ett projekt i Uppsala kommun som hette Gnistan, som handlade just om digitala resurser och entreprenörskap i skolan, som var ett nytt begrepp då. Men sen kom de här digitala lärplattorna till förskolan. Och det tyckte jag var så himla spännande, för det var ju som en explosion när förskollärare och tillsammans med barnen då började utforska de här resurserna som finns i de digitala lärplattorna. Så därefter så har jag jobbat just med förskolan och haft 2 stycken projekt. Ett som heter Appknapp som var i Botkyrka och ett som heter Plattan i mattan som var i Uppsala kommun. Och det är säkert några här som sitter och känner igen sig eller känner igen det projekten. Det som jag engagerade just nu, det är ett projekt som heter Järnvägar i förskolan. Men det pågår ännu, så det kan man inte kunna säga så mycket om just idag, utan det får bli någon gång i framtiden när vi träffas. Den här föreläsningen, jag tänker att jag vill både lyfta utmaningar och möjligheter. För det är ju något som är väldigt viktigt när man är forskare, att man inte bara lyfter det som är bra. För det är faktiskt inte bara bra saker som pågår ute i skolor och förskolor när det gäller arbetet med de digitala resurserna. Så att jag kommer bland annat prata om utmaningar på olika sätt och prata just om digital kompetens förstås. Och även vad som pågår kring den nationella IT-strategin som jag också varit med och ta fram. Och så kommer jag prata en del om bedömning, för det blir väldigt spännande i en digitaliserad skolmiljö. Men framförallt så vill jag såklart prata om alla de möjligheterna som jag ser i min forskningsempiri. Och titta på hur barn och elever tillsammans, eller barn och lärare tillsammans blir didaktiska designers. Och vilka möjligheter det också finns för till exempel likvärdighet, som också lyfts väldigt mycket i de nya dokumenten. Men också kring datalogiskt tänkande och vilka möjligheter som finns där. För barnen, de använder ju de här digitala resurserna till i princip allt. De använder det i sin lek och i sitt lärande och i sitt utforskande. Och om man tittar på det material som jag samlat in i förskolan, då är det något som är så väldigt slående. Och det är just hur de här allra yngsta barnen och deras digitala kompetens lyfts fram på ett väldigt illustrativt sätt. Där vi vuxna får tillgång till deras tankar, till deras lekar, till deras funderingar på
på ett sätt som kanske inte alltid är möjligt när barnen till exempel ritar, pratar eller skriver när de är riktigt unga och inte riktigt har finmotoriken för att skriva eller har talspråket för att tala. Trots det så kan de ofta uttrycka sig på väldigt avancerade sätt med digitala resurser. Och det tycker jag är lite spännande. Och även hur de här digitala resurserna är en sån integrerad del av deras liv. Jag har ett forskningsexempel när några barn sitter på en samlingsplatta på förskolan, eller samlingsmatta på förskolan, en sån här som vi ser här. Och då sitter ett gäng barn och bygger med klossar, träklossar och bygger torn. Och så sitter ett annat gäng barn och bygger klossar, men på en digital lärplatta, alltså i en app. Och de barnen som bygger med träklossar, de har också ett timglas framför sig, för deras tid är begränsad. Och då säger barnen så här, men vadå? Varför får de hålla på hur länge som helst när inte vi får det? För de ser ingen skillnad. De gör ingen skillnad på det digitala och det mer fysiska. Men det gör ju vi vuxna såklart. Och det är också något som är väldigt viktigt att vi gör. Och fortsätter att uppdatera oss omkring vilka risker som finns och vilka fördelar som finns och så vidare. Jag vill börja med en bild som sitter ovanför diskbänken på en av de 29 förskolor som jag varit ute på. Och det är en serietecknare som heter Åke Backman som är förskollärare i grunden som har ritat den. Och den ser ut så här. Och då har vi två förskollärare som står där och säger så här, varför går alla ungarna och håller spadarna mot örat? Ja, de leker mobilpratande föräldrar. Ja, men Kalle där, han håller ju spaden rätt. Ja, han kollar Facebook på smartphonen. Och jag tycker att det är väldigt bra beskriver hur naturligt det är för barn att leka med de här digitala lärplattorna. De använder dem precis som de använder andra typer av leksaker och så vidare. De klickar med tårna, de smakar på dem och använder dem i sin lek. Och till och med ibland att de bäddar ner dem i sängar och ger dem kuddar och så vidare. Så att de använder det både för sin lek och för sitt lärande som vi ser här. Och väldigt ofta så iscensätter ju pedagogerna det här och erbjuder dem att använda. Till exempel här har de en digital lärplatta som kassaapparat. Men de projicerar också på väggen, för de kunde inte ha allting där framme i lekaffären. Utan de var ju tvungna att visa vad de hade på lagret också. Då hjälper förskollärarna till att projicera lagrets innehåll där. Så att de använder de här digitala lärresurserna till i princip allting. På de skolor jag har varit på, om läraren säger åt dem så här, nu ska ni anteckna det jag säger. Så plockar ju inte ens barnen fram penna och papper, utan de tar ju fram sina datorer förstås. För de använder dem i allt skrivarbete, förutom ett tillfälle. Ja, ni vet redan vad det är säkert. Det är ju proven. Som inte allt för sällan faktiskt, då plockar man fram penna och papper. Trots att de här barnen då är väldigt digitaliserade. Och det jag menar med att de framstår som inkompetenta i en digitaliserad miljö när de inte får visa det som de har lärt sig. De kanske har jobbat med digitala resurser i sitt arbete i 8 veckor. Men sen när de ska visa allt som de har lärt sig, ja, men då plötsligt så plockar man fram penna och papper. Och då kan det bli så här tokigt. Det vill säga att de är så vana vid att uttrycka sig. Ja, det är nästan lite lustigt, men det är inte alls ovanligt. Utan man är så van att skriva och tänka samtidigt att man inte riktigt vet hur man gör när man tvingas att tänka ut en mening innan man börjar skriva. Jag har precis varit redaktör för en bok som heter Didaktik i omvandlingens tid. Och där skrev Roger Säljö ett av de kapitlerna där. Och han tar också upp det här och skriver just det här om att med kognitiva vanor utvecklade sådana digitaliserade miljöer så kommer sannolikt ett skriftligt prov med penna och papper att te sig allt mer främmande. Och det här känns ju så fantastiskt att vi nu faktiskt har en massa nya beslut som gör att vi inte kommer att göra på det här sättet mer. Sen är det ju såklart inget fel att göra skriftliga prov på penna och papper. Det är inte det jag menar. Men om man inte är van vid det så blir det ett väldigt märkligt verktyg att använda just då när man ska visa det man har lärt sig. Utifrån det här projektet som jag började med att prata om så skrev jag alltså en doktorsavhandling. Och den var på 350 sidor akademiska på engelska. Och jag satt hela tiden alla de där åren och tänkte att den här kommer ju alla lärare att vilja läsa. Det var inte så många som gjorde det, för den var inte jätterolig. Den är verkligen tråkig. Men det var någon stackare på studentlitteratur i alla fall som
tog sig igenom den där och som hörde av sig och undrade, kan du inte uttrycka det här på ett annat sätt? Kanske med 7 stycken nyckelbegrepp för hur lärande i en digital miljö blir. Så att jag började grunna på det där och tog fram 7 stycken nyckelbegrepp för hur barns lärande blir i en digitaliserad miljö när man använder internet väldigt mycket. Det jag tittade på var då framförallt de samhällsorienterande ämnena, men det var andra ämnen som kom in i det också. Och utifrån det så tänkte jag att jag skulle visa några forskningsexempel. Det första kallar jag för googla, klippa och klistra. För det här är ju något som man ofta läser i medier, att ungarna kan ju ingenting idag. De bara googlar och klipper och klistrar hela tiden. Och det gör de, kan jag säga. Jag som har suttit där bakom filmkameran och filmat och sett vad de gör. Det googlas och klipps och klistras en hel del. Men när jag i mitt forskningsuppdrag tittar på det här materialet så letar jag efter tecken på lärande, eller signs of learning. Och det finns en hel del sådana saker även i en sån aktivitet. Här var ett exempel, då var det en klass som skulle göra arbeten om djur. Och det här barnet valde ormar och gick in på internet förstås och sökte information. Och då hamnar man ju nästan alltid på Wikipedia. På den tiden så var Wikipedia en källa som man inte skulle använda sig av. Men lärarna använde sig av det i smyg. Och lärarna och barnen gjorde också det i smyg. Så de hade samma källa men ville inte riktigt låtsas om det. Så ser det inte ut längre, utan nu tycker man ju att Wikipedia är en väldigt granskad och bra källa som man använder på många sätt. I alla fall så tar då barnet och väljer ett visst utsnitt. Den väljer ju inte allt som står om ormar på Wikipedia, utan man väljer en viss del. Och klistrar in i ett nytt sammanhang. Och här börjar eleven att jobba med texten och göra den till sin egen. Så här kan man se att bland annat så är texten rubriksatt. Man har jobbat lite med lite highlights och jobbat med layout och också lagt till en egen mening där, att det finns prickiga. Och illustrerat och skrivit och så vidare. Så på ett sätt så kan man ju säga absolut, visst är det reproduktion när man jobbar på det här sättet. Men det finns också tecken på lärande, för man gör någonting nytt och någonting eget av det. Jag går raskt vidare in i mitt andra forskningsexempel. Som jag kallar för politisk orättvisa. Och det introduceras så här av läraren på... det här är dagen efter FN-dagen. Så samlar man upp det som man har gjort under FN-dagen och så... är det ett barn då på samlingen som säger så här, vad är politisk orättvisa? Och då säger läraren så här, ja, det här handlar ju om politik och om orättvisa. Jag har själv varit lärare i 7 år, så jag känner igen mig i det här lärarsvaret när man inte vill svara, utan gärna vill att barnen ska själva komma fram till vad det kan vara för någonting. Och då säger ett barn så här, att sitta i fängelse när man är oskyldig, ja, det kan ju vara en typ av politisk orättvisa. Och så får de jobba vidare med det här, för att det är ofta så att man lyfter barnens intressen och låter dem fortsätta att jobba med det som de själva har ett intresse och ett eget go i. Och då gör de den här powerpointen, den ser ut så här. Och här lägger barnen ner en massa tid på att hitta rätt bild som ska visa hur det är att sitta oskyldigt fängslad och inte komma ut. De lägger också ner jättemycket tid på om det ska vara en svart eller en midnattsblå bakgrund. Och dessutom så tonsätter de den musik och väljer en rubrik då som ska visa att det är blodigt allvar. Sen skriver de också en text, men det är just i det här sammanhanget det som de kanske egentligen lägger minst tid och engagemang i. Däremot så är det det som väldigt ofta mäts som tecken på lärande eller som lärande i den erkännande kultur vi fortfarande ofta har i skolan. Här ser jag jättemånga spännande initiativ just nu där man drar nytta av till exempel estetpraktiska lärare och deras bedömningskriterier för att också lyfta in dem i de mer teoretiska ämnena. Så här händer det väldigt mycket spännande. Men det pågår också samtidigt ett glapp där mellan vad barnen uttrycker och hur de uttrycker sina nya kunskaper och vad som fångas upp av skolan. Och det är inte de specifika lärarna då, utan snarare skolan som organisation. Jag fortsätter direkt in i nästa forskningsexempel, som är det sista från avhandlingen. Näst sista från avhandlingen, och det kallar jag i alla fall för drogincidenten.
Och om man tänker sig den här modellen som jag pratade om tidigare, den som jag använder när jag både samlar in och analyserar mitt forskningsmaterial, så befinner de sig här i det som vi kallar för setting, alltså där man iscensätter någonting. Och det här startar upp då med en introduktion, och då skriver läraren så här på sin smartboard att det är svåra tider. Du och dina vänner bestämmer för att fly från Sverige och söker en säkrare existens i ett annat land. Så på det här sättet så gör man en typ av uppgift, och så försätter man barnen, de får en uppgift helt enkelt som de ska göra. Och då sätter barnen igång och jobbar, de gör en PowerPoint även här. Och det är ofta så, om man tänker sig den här learning design sequence, den här modellen igen, att i uppstarten så är lärarna väldigt medvetna om vad barnen gör och har koll på respektive lärandeprocess som pågår i klassrummet. Sen kommer en period när barnen arbetar ganska mycket självständigt. Och då har man inte riktigt koll, för man tvingas att göra så väldigt många andra saker. För det är ju så att vi har ju, nu börjar det komma mer teknisk support på skolorna, men annars så är det ganska många lärare som tvingas att själva fixa om R-tangenten har försvunnit eller om det är någon elkabel som saknas och så vidare, så blir man lite av ett tekniskt support också. Det blir mycket sånt som man håller på med under tiden. Men däremot när man kommer mot slutet då, när man ska utvärdera och bedöma och så vidare, då är man återigen och väldigt närvarande i barnens lärprocess och ser vad de gör och så vidare. Och det som händer just i det här sammanhanget är att barnen har gjort den här resan, den här PowerPoint-presentationen, och presenterar den för sina klasskompisar och går i sjuan. Och då kommer den här PowerPointen upp på inför hela klassen då. Att efter 3 dagar hade vi kommit igenom hela Finland och en bit in i Ryssland när en gubbe försökte bjuda oss på något slags godis i form av vitt pulver som vår vän Gustav luktade på innan han smakade. Han tyckte det luktade gott, så han åt det. Och nästa sida ser ut så här i Ryssland. På kvällen kände sig Gustav lite vimsig. Han hade fått mer av det där vita pulvret i pulvret vi fick på sig. Han sniffade nästan hela tiden. Han blev bara konstigare och konstigare. Men till slut somnade han på kvällen och då sov han riktigt djupt. Nästa morgon var han alldeles illröd i ögonen. Och det här vart ju såklart lite av en chock för läraren som då inte visste vad de här barnen hade hållit på med och jobbat med under den här perioden. Varvid hon fanns väldigt bra faktiskt och började med att säga så här, ja, fast man får ju inte droger och det är farligt. Och så kom hon på det medan hon under den här formativa muntliga bedömningen så kom på att ja, de har ju faktiskt lärt sig det. De har ju ändå tagit reda på det här. Det är inget de kan från början, utan de har ju sökt information om det här. Så att då började hon att lyfta upp det, för det kunde, det är ju faktiskt ett mål i ett annat SO-ämne vid ett senare tillfälle som de hade mött då. Och det här har jag försökt att analysera utifrån amerikansk dataspelsforskning, just om hur man positionerar sig utifrån olika identiteter. Så dels så hade vi den här identiteten då, det här barnet i klassrummet som faktiskt skulle göra en skoluppgift. Men så kom det också en annan identitet som den här läraren initierade genom att säga så att nu är det allvar, nu är det farliga tider och du måste fly och så vidare. Och då valde också barnen att positionera sig utifrån en projicerad identitet. Där de helt enkelt var lite äldre, lite mer risktagande, lite modigare och så vidare. Så det är på väldigt många sätt identitetsskapande. För det pågår så mycket lärande parallellt hela tiden i den digitaliserade miljön. Eftersom det finns så många olika källor till kommunikation samtidigt. Och det blir väldigt ofta på förhand okänt för läraren som står där och ska bedöma det här. Så att väldigt mycket som jag kan se är att man oftare positionerar sig som en förskollärare i skolan. Där man möter barnens utforskande och bygger på deras intresse. Och landar någonstans där man inte riktigt hade tänkt sig. Mitt sista forskningsexempel från min doktorsavhandling kallar jag för Myter om Sverige. Och då introduceras det forskningsområdet så här av läraren. Att detta arbetsområde går ut på att ni ska utmana eller bekräfta myter om Sverige. Och då sitter barnen en stund och funderar och så tänker de så här, vad tänker människor om svenskarna och Sverige? Och så kommer de fram till att jo, det är nog många som tror att Sverige är ett tryggt land. Och vad gör de då tror ni? Ja, de googlar, precis. Och barnen i den här åldern, de vill inte läsa text utan de googlar på bilder. Och så trycker de Sverige trygg och så söker de och då kommer det upp en massa bilder på Volvo. Och det gör vi, behöver inte gå in på varför eller så. Men i alla fall så gör det. Och då säger ett av barnen så här att min pappas Volvo är trygg.
Och så gör de den här presentationen som blir en plansch som man sätter upp på klassrumsväggen. Och det blir ju nästan komiskt faktiskt. Det finns ju egentligen inga faktafel i det här, för Sverige i alla fall då var en svensk bil, en trygg bil. Och Sverige blev då ett tryggt land. Men för läraren så vart ju det här väldigt märkligt. För mig som har suttit och tittat, jag kan titta på en minuts film i över en timme. Fram och tillbaka, fram och tillbaka. Jag såg ju precis vad som hade skett. Men för läraren blev ju det här såklart ganska märkligt. Och det här är väldigt typiskt för det forskningsmaterial som jag har och sitter och analyserar. Att när man positionerar sig som en producent, ja, men då är man väldigt noggrann. Men när man positionerar sig som en konsument, alltså när man söker information och läser och lyssnar och så vidare, då är man ganska slumpstyrd. De borde ju kanske ha gjort en sökning till. Men det var inte det som var det viktiga, utan det viktiga var att göra den här planschen. Så det kan man se här, att de till exempel har ju varit noggranna med att det skulle vara en gul och blå rubrik. De skulle aldrig skriva ordet ja i rött. För att de kommunicerar med den typen av teckensystem hela tiden i sitt lärande, i sitt kunskapande. Och det visar sig också bland de lite yngre barnen. Är det många här som jobbar inom förskolan? Nej, det var inte många. Men i alla fall, ni som gör det kanske ser vad det står här. Det står nämligen drake, frågetecken, och så har vi en röd nej-box och en grön ja-box. Så att redan i den åldern, alltså långt ner i förskolan, så kommunicerar de med den här typen av teckensystem. Och det som jag kommer fram till i min forskning, det är att barn kommunicerar med den typen av teckensystem, alltså med färger och smileys och ljud, animeringar, symboler och så vidare, istället för text. Inte som vi vuxna, om man nu ska dra den gränsdragningen mellan vuxna och barn. Men vi använder oftare den här typen av teckensystem för att förtydliga eller förstärka det som vi redan har sagt. Jag tror att vi alla känner igen oss i om vi smsar med barn eller ungdomar. Kanske man skriver, jag tycker om dig, hjärta. Då får man ju bara ett hjärta tillbaka av barnet. För de tycker så här, jag tycker om dig, hjärta. Det är ju samma sak. Man behöver liksom inte hålla på så där, utan det räcker med hjärta, för det betyder ju jag tycker om dig. Så det är bra att tänka på just när barn engagerar sig i det som man kan kalla för digital literacy. För det är ett helt annat sätt att skriva och läsa. Bland annat för att man, till exempel när man skriver, så behöver man inte längre tänka ut. Man tänker och skriver samtidigt, vilket man inte på samma sätt gjorde när man använde penna och papper. Man läser också på ett annat sätt. Och i och med att man läser med hjälp av symboler och bilder, och också att man inte alltid läser linjärt, utan det blir något helt annat med hypertext och så vidare. Och det här är något som den professor som jag har läst mest, som heter Gunther Kress från London, han förutspådde det här för ett antal år sedan. Att hon sa det, att print is literally being pushed off the page. Och det handlar ju just om det här att när barn får välja, så väljer de oftast att uttrycka sig med andra teckensystem än just text. Och de väljer ofta att positionera sig som producenter istället för konsumenter. Och det gäller väldigt tydligt, så händer det här just på förskolorna när barnen sitter med de här digitala lärplattorna. Hemma, då sitter de väldigt ofta och tittar på saker. Men i förskolan så väljer de ofta att göra saker med de här digitala lärplattorna. Till exempel olika typer av stop motion filmer där man gör, eller andra typer av filmer och digitala produkter eller produktioner. Och allt det här när man då är producent och skapar med hjälp av digitala resurser, ja, det tränar ju det som man brukar prata om som datalogiskt tänkande, eller computational thinking, som Wing myntade för väldigt många år sedan nu faktiskt. Men det är först nu vi har börjat prata om det här i ett lärande sammanhang. Ni ser där ungefär vad det kan handla om. Det här håller vi fortfarande på att utforska i svenska skolan, tänker jag. Men det som blir... Nej, där står det ju vad det handlar om. Det var inte så lätt att se. Så att här handlar det om väldigt många olika saker. Och det här är alltså Wings tolkning av vad computational thinking till exempel kan innebära tillsammans med min egen. Och det som ofta händer då när man vill jobba med det här datalogiskt tänkande, då tänker man ju väldigt ofta programmering, vilket är jättebra, för det finns massa spännande sätt att med hjälp av programmering träna datalogiskt tänkande.
Väldigt ofta i förskolans miljö så flyttar man ut det här programmerandet från skärmen och ut i det mer fysiska digitala gränssnittet. Just här jobbar man med blockprogrammering. Det finns många andra sätt att jobba med computing unplugged, som man pratar om i England. De har ju haft computing på sitt schema i ganska många år, så de ligger lite i framkant där jämfört med oss. Men de gör också på andra sätt. Jag tänker att vi är mycket mer avancerade när det gäller vissa saker. En förskollärare som jag har haft fokusgruppsamtal med sa så här under ett fokussamtal då, att alla barn ska få möjlighet att utveckla en förståelse för att det är människor som ligger bakom datorernas, maskinernas och robotarnas handlingar. Och det är ju alltså det som är viktigt, inte att förskolebarn börjar programmera per se, eller så att de ska bli programmerare, det är ju inte det såklart, utan det handlar ju om att förstå tekniken bakom. Och då gör man det oftast, särskilt med de här yngre barnen, bäst genom att faktiskt försätta sig i ett görande, att positionera sig som producenter. Och ofta när man då börjar att jobba med digitala resurser på skolan eller på förskolan, så blir det ju olika faser av implementering såklart. Jag tänker att många av er säkert sitter i styrande positioner på era skolor och förskolor eller i era kommuner. Och då har jag lånat det här begreppet kring 5 stycken implementeringsfaser från Unos Uno, som är det största skolprojektet. Så började jag titta på mitt material från förskolan och se, kan det stämma även på förskolans implementering? För den var ju så speciell i och med att datorerna kom ju aldrig någonsin in i verksamheten med barnen. Det var ju något som stannade kvar i personalrummen. Medan så fort plattan kom till förskolan, ja, men då var den ju barnens nästan med en gång. Apropå den här explosionen jag pratade om tidigare. Men om man då tittar på den här första fasen då, av implementering av digitala resurser i förskolan. Ja, då pratar förskolläraren ofta om att säga, men vi vill att det ska vara barnens verktyg. Eftersom datorn aldrig blev barnens verktyg. Och det här gick ganska fort. Det handlar om några veckor så står barnen där med de här plattorna i händerna, oftast i något fodral eller som man stoppar ner i en plastficka om man ska ut i skogen. Därefter så kommer nästa fas då. Då är det en enorm entusiasm och väldigt höga förväntningar. När jag kom ut och forskade på alla de här förskolorna som jag varit på, så tänkte jag så här, men det kommer ju vara de här yngre pedagogerna som driver det här arbetet med de digitala lärresurserna. Och så var det inte alls, utan på en förskola så kom jag ut och då var det en kvinna som närmade sig pensionsåldern som sa så här. Att det här är den första tekniska pryl som förstår vad jag menar. Och var helt överlycklig, som inte ens ville gå i pension för hon tyckte att det var så kul, helt plötsligt. Sen kommer en fas av prövotid när man börjar tänka sig, men vad är det vi håller på med egentligen? Det är den där första fasen, då, andra fasen, då håller man ju på och provar alla möjliga spännande appar. Man laddar ner hur mycket gratis appar som helst. Och sen plötsligt kommer man på, vad är syftet med det här egentligen? Så att då börjar man att prata i de här fokusgruppsamtalen som jag har varit på. Och fundera sig, men vad vill vi egentligen med det här? Är det bra det vi håller på med? Varför gör vi det? Och så vidare. Och vad väntar vi på? Och då visar det sig att väldigt många väntar ju faktiskt på den här nationella IT-strategin som man pratar om, som nu är den här digitaliseringsstrategin, och att det är någonting som man då kan ha i ryggen när man pratar med föräldrar till exempel om varför man väljer att jobba med digitala resurser i förskolan. För det är ganska många som är kritiska till det, och det har ju såklart med att göra vilket användande man ser i hemmet. Jag får ju väldigt ofta förfrågningar från tv och radio och tidningar och så vidare om det är bra eller är det dåligt. Då brukar jag säga att jag hoppas verkligen att förskolans arbete smittar av sig på hemmet. Istället för tvärtom, som det brukar vara med många olika saker. För barnen kan göra stop motion-filmer istället för att sitta och titta på klipp på YouTube. Eller lägga upp egna klipp på YouTube istället för att bara sitta och titta. Men föräldrarna vet inte om att de kan det. Men förskollärarna vet, så att där hoppas jag att det sker en smittspridning åt det hållet istället. Men sen kommer det en period när vi behöver göra strukturella förändringar. Vi kan inte bara fortsätta som vi alltid har gjort fast med en digital resurs. För då blir det ofta så att det blir den här typen av verktyg som man använder bara istället för. Att man till exempel lägger pussel på plattan och stoppar undan det riktiga träpusslet. Eller att man har en lerapp istället för den riktiga leran. Och det är ju inte riktigt det vi är ute efter, utan det ska ju vara ett komplement såklart. Det får gärna användas tillsammans med träpusslet, men inte istället för träpusslet, tänker jag.
Det har vi tagit upp just i en forskningsrapport som vi har skrivit, eller en forskningsöversikt faktiskt, som vi har skrivit för Skolverkets räkning. Just om det här att det är väldigt viktigt med ett tydligt ledarskap och kontinuerlig fortbildning för pedagoger och lärare när skolan digitaliseras. Och det som också dyker upp i de här fokusgruppssamtalen i den här femte fasen då man, vilket jag också har lånat då från Unos Uno. Men då säger förskollärarna i det här, den här fokusgruppen att det pågår ett kollegialt utbyte och att de här digitaliseringsfrågorna inte längre är digitaliseringsfrågor utan de växer till att bli strukturella idéer och tankar. Det är inte något man pratar om specifikt utan det är något som ingår i pratet om förskolan och den pedagogiska utvecklingen. Och här kommer ju den här nationella digitaliseringsstrategin alldeles perfekt i fas för väldigt många av de förskolor och skolor som vi har runt om i landet nu som har kommit en bit och som börjar fundera. Och då är det just den här digital kompetens som jag tycker känns väldigt spännande. Jag tycker alla de här tre målen förstås är väldigt spännande, men just den här med adekvat digital kompetens. Och det vet jag att ni har pratat om hela dagen idag. Men om man då tittar på vad det kan vara för de allra, allra yngsta. Ja, då säger ju EU där att at the most basic level, ICT skills comprise the use of multimedia technology to retrieve, assess, store, produce, present and exchange information. Och där måste vi väl ändå befinna oss, tänker jag, när vi pratar om de allra yngsta, de här 2-3-åringarna på förskolan. Vad är alltså adekvat digital kompetens för dem? Ja, jag tänker att det absolut är när de producerar information. Alltså när de är producenter, vilket jag väl har sagt 100 gånger nu under den här föreläsningen. Men då är de väldigt kompetenta och man kan också ställa ganska höga krav på dem. När de fotograferar, skriver och ritar och gör egna spel och programmerar och så vidare. De är väldigt modiga, de har kunskaper från hemmet och de skapar väldigt avancerade saker. Även de här allra yngsta, om vi tittar till och med på de som knappt kan gå och prata ännu, kan ändå göra ganska avancerade digitala representationer. Man kan också prata om källkritik. Men det kanske är någonting som man hellre lär sig om i ett görande. Man kanske inte behöver pracka på 2-åringarna att bilder som du ser på tv eller nyheter och prata med dem och berätta för dem att det här kan vara fake news eller det här kan vara manipulerade bilder. Istället är det bättre att man faktiskt i ett görande manipulerar bilder tillsammans. Så att de får en känsla för att man faktiskt kan göra representationer som inte riktigt stämmer med verkligheten och så vidare. Så jag tror absolut att man kan jobba med det, men det kanske inte är det som är största fokuset med de här 2-3-åringarna. Däremot, vad gäller just de etiska förhållningssätten, så tänker jag att det här är jätteviktigt även bland de yngsta. Och det har jag också i mitt forskningsmaterial. Barn som bara är 2 år gamla som håller läroplattan och säger "Får jag ta kopp på dig?" Så att de kan redan fundera på det här. Sen kanske de inte kan veta hur bilder sprids eller vad som händer med dem och så vidare. Men just det här att få ett godkännande från den som man tar kort på. Och också hur man representerar varandra i de här digitala produkterna. För de gör ofta filmer, till exempel Puppet Pals-filmer. Där de brukar använda varandras foton och göra karaktärer, sätta på kroppar och så vidare. Och här brukar de ofta skoja med varandra. Och det är väl okej att skoja, men inte när det blir att man börjar retas eller göra fula gubbar till varandra och så vidare. Så att här blir något som man absolut kan diskutera med barnen kring det etiska. Och det gör man ju såklart bäst genom att vara en god förebild själv. Och att alltid fråga barnen om man får ta kort och vart man får lägga upp det här kortet. Om man får lägga det på den här digitala tavlan som syns i entrén eller om man får lägga det på bloggen eller på hemsidan och så vidare. Sådana saker kan ju barn kanske inte förstå, men när man visar dem, då kan de förstå. När jag pratar om de allra yngsta alltså. Och sen så tänker jag också att det absolut handlar om jämlikhet när man pratar om digital kompetens i förskolan. Jag tänker att det här med digitala resurser i skolan, det har ju alltid implementerats med det stora förtecknet att det ska inte finnas några digitala klyftor. Utan vi har haft den här demokratiaspekten i alla år.
den gäller ju inte riktigt längre om man ser till de allra yngsta, de här digitala lärplattorna. För de finns i de flesta samhällsklasser just i vår kultur i Sverige. Men däremot vad man laddar det med skiljer sig väldigt mycket åt beroende på socioekonomisk status hos föräldrarna då förstås. Där vissa laddar ner gratisappar med ganska risiga genusperspektiv som inte har något egentligt lärande. Medan andra laddar ner väldigt dyra appar som också har ett lärande perspektiv som stämmer överens med förskolans läroplan till exempel. Så här kan man börja tänka sig ett app-gap där förskolan alltså ska in. Och precis som den här förskoläraren säger då, att skolan ska överbygga mjukvaruklyftan genom att bjuda in alla barn i en digital värld av kvalitet. Så då är alltså mjukvaran plötsligt som blir det som man diskuterar och som ska finnas för alla. Så att jag tänker att digital kompetens bland de allra yngsta kan handla just om digitala förmågor, etik och likvärdighet. Men det här är någonting som jag håller på med just nu. Det är inte färdiga forskningsresultat egentligen kring digital kompetens. Utan det är något jag håller på med just nu. Och andra saker som jag kommer att fortsätta med just nu, det är bland annat ett stort projekt som pågår i en kommun här i Stockholm. Där vi jobbar, som heter Järnvägar i förskolan. Där vi bland annat undersöker vad de här digitala miljöerna, hur de påverkar barn och deras lärande. Och dessutom ska jag åka till Stanford University och vara gästprofessor där ett halvår och jobba vidare med adaptiva läromedel. Vilket jag tycker är väldigt spännande, alltså när läromedlen anpassar sig efter den specifika individen. Så att man inte sitter och tragglar med sånt som inte, där det inte finns någon utmaning, utan att man hela tiden utmanas. Och apropå det som jag sa tidigare om med det här skapandet och hur barn producerar, så är ju Makerspace ett sånt tillfälle som är väldigt innovativt och nytänkande och väldigt spännande. Och jag tänker att när det börjar hända någonting i gränssnittet med skolan där, så finns det väldigt många potential. Så jag har skrivit en forskningsartikel om det som snart kommer att publiceras. Och i april så kommer också en ny bok som jag skrivit tillsammans med två av mina forskarkollegor om just programmering och digital kompetens. Tack! Jag tycker det är så sjukt spännande att lyssna på dig. Tack! Alltså det är så där så jag bara känner så här att varför jobbar vi inte alla bara med så där små barn och tänker att vi tänker att lärandet sker i mötet och arbetet med dem och att vi inte sitter och filmar dem och bara tittar och tittar och tittar och tittar och förstår vad vi inte förstår. För det är ju verkligen inte bara så. Jag tycker att du gör det lite för tydlig distinktion mellan de små barnen och de stora barnen. Jag tror nämligen att det stämmer kanske ganska väl överens oavsett vilken ålder man har. Jag tror också att gapet mellan de vuxnas förståelse för barnens digitala kompetens och sin egen digitala kompetens, den tycker jag du belyser så otroligt tydligt. Men det är verkligen jätteroligt att lyssna på dig. Tack så mycket.